Men du får ju pröva hur många är det här. Vad ska vi göra med de här sen då? Mata dem. Vad ska vi döpa dem då? Den där till höger. Kalle, Pelle, Christian. Pelle 2, Kalle 2. Ronja. Ja. Den fulaste. Där är Ronja. Den där lilla. Den där lilla oskyldig. Den där i hörnet. Nej, den där är... Den lilla fula. Den där, det där är Ronja. Det är Ronja. Den som precis så ful. Där är Ronja. CP-grejen är Ronja. Där är Ronja. Den där lilla. Vad fan är det för något? Jag vet inte, den där långa. Den ja. Fula lilla saken. Nej, det där är Ronja. Det blir jag. Det blir jag. Den där coola, snabba, det är typ när tjej. Men den stora, konstiga, det är de. Men seriöst, vad fan är det där för något? Den är ju skitsnabb. Vidersak. Nej, det är typ Arvid. Liten. Jag kan få gå förbi er. Det blir nog så jag bakom dig nu. Vad fan är det? Det här blir nog en groda snart. Dobbe, fem det blir nog det. Spännande. Käka den. Ska vi inte ta det här som att det är sjukt spännande. Le för kameran, Linus. Maten kan vara god och ärlig. De typ tror ju att de går med mat. De simmar ju mot hålen. Fan vad hårt. Alltså, vi har inte... Pappa har inte försökt fisk, sådana här småfisk. Ja. Nej, han stoppar in dem i munnen. Sen så spottar han ut dem igen. Klockan är en farsa, Vi hade massa i en burk. Här. Nu har vi jättestor här i. Helt sjukt. Stor fiskan. Nej, jag missar ju. Jag var super. Alla tyckte det här var kul. Nej, jag orkar inte. Det går för backen så. Jag tror det var backen som gjorde ditt hår. Vänta, det är inte borta än. Nej, det hänger ju bara. Det ska vara den största av alla. Ja, det kommer ramla i.